Välkomna till Se människanscenen, Svenska kyrkans oas på bokmässan. Här får vi lyssna till samtal. Välkommen Caroline Krook och Ernst Brunner. Det kommer att bli ett samtal som handlar om både himmel och helvete, har jag förstått. Varsågoda. Tack. Ja, välkommen Ernst Brunner. Du är ju en etablerad och känd och flitig författare. Ja, man tackar. Du debuterade redan 1979 tror jag med en diktbok, Jag ändrar ställning klockan tre, och som var erfarenheter från din tid då du hade tjänat pengar på att arbeta i vården. Ja. Men det intressanta är ju att den boken precis har kommit ut i en ny utgåva. Att du ändå står för den och att det inte är ett ungdomsverk utan någonting som fortfarande läses och kommer ut. Men det... Ja, det är intressant att du säger det, för att jag känner själv inte till att den skulle ha kommit till en ny utgåva. Men det kan ju hända att den har gjort, trots allt. Jag ändrar ställning klockan tre var ju en titel som hänsyftade på det vändschema som långvårdspatienterna hade på Uttrans sjukhus. Mm. Mm. Och var fjärde timme skulle man vända dem från höger till rygg eller från rygg till vänster för att de skulle undvika att få liggsår och så vidare. Så att det... Sen har du doktorerat om Edith Södergran och skrivit en roman om henne. Mm. Du är en av våra mest kunniga om 1700-talet. Mm. Skrivit om Bellman, skrivit om Ankarström, skrivit en rad böcker. Och det vi nu ska tala om, det är din senaste bok, är det väl? Denna tjocka boken om Emanuel Swedenborg som heter Darra. Mm. Och den boken är ingen roman, utan du har hållit dig väldigt strikt till vad källorna har att förmedla. Swedenborg, hörni. Swedenborg. Får jag fråga dig, var han ett geni eller var han en tokstolle? Alltså, jag har inte upplevt att det har varit min uppgift att avgöra den frågan. Om man läser boken så har jag med den objektivitet jag eftersträvat överlämnat åt läsaren själv att försöka utifrån eget gottfinnande och egna bedömningar avgöra den här frågan. För somliga som läser min version, Darra, som ju är källornas version, så framstår han som ett universalgeni som mycket väl kan omfattas också av de myter som har format honom för eftervärlden. Och medvetenheten om Swedenborg bygger mycket på vad myterna har haft att förmedla. Och när han säger att han hade den här ivriga, i många år pågående andekontakten, och att han själv upplevde att han var en ny frälsare, den nya messias, så har jag inte funnit att det skulle ligga något fel i det här. Det är alltså ingen osanning som Swedenborg kommer med, utan han har verkligen upplevt att han har varit den person, den utvalde, som har haft förmånen att kunna låta sig guidas av änglaväsen och andar, både genom det jordiska, den sinnliga tillvaron, och dagligen också i det som man kallar för helvetet eller för det hinsides. Så att det beror lite grann på vad man har för relation till de paranormala frågorna. Hur upplever vi till exempel drömmar? Hur verklig är en dröm? Swedenborg laborerade ofta med drömföreställningar där han inte var riktigt klar över om drömmens visioner eller hallucinationer var rapporter från det bortomliggande, eller om det var en del av den verklighet som han levde i och vaknade till. Strindberg var ju väldigt påverkad av Swedenborg. Och ganska lik i livs... Ja, vissa saker var i alla fall lika. Det här resandet, den vetenskapliga ambitionen, tolkningen av drömmarna. Lite grann det här gränslandet mellan geni och tokstolle. Jag tycker de är lika. I stora stycken är de ju faktiskt det. Inte minst när de målar upp bilder av sina fiender. Och om man inte kan tillintetgöra sina fiender i verkliga livet genom till exempel att skriva dräpande artiklar eller motargument i en pågående debatt,
så väljer man att beskriva dem placerade i helvetet någonstans, plågade utav brännheta lågor eller allt i övrigt som är förknippat med helvetets plågor. Och det har för båda svidkommande förmodligen upplevt som tillfredsställande att åtminstone fiktivt kunna placera sina fiender i det här tillståndet. Strindberg var ju en hövlig och artig person. Han träffade människor så här, ja. Men han fick fan i kroppen, han fick pennan i handen. Ja. Vad hade man för uppfattning om Swedenborg? Var han en behaglig människa eller var han otrevlig också i umgänget med andra? Swedenborg tror jag var ännu mer en enstöring och undanglidande. Han uppskattade inte att man upptog hans tid med oväsentligheter. Det låg också i hans natur att försöka bevisa sin storhet genom att, så att säga, ge sken av att leva i världar där den vanliga stockholmaren som han umgicks med dagligen, till exempel assessorerna i Bergskollegium, som de inte hade tillträde till. Och de riktigt stora sakerna, de utförde han när han fick skriva och filosofera på latin och när han fick resa utomlands där han var helt obekant och publicera böcker med den. Han var ju en förmögen man. Han hade ju pengar så att han kunde skriva precis vad som helst och ge ut allt han skrev i exklusiva utgåvor i den förhoppningen att han som anonym person skulle nås av ryktet utomlands ifrån att vi i Norden eller någonstans, obekant var, faktiskt hade att göra med ett geni som bättre än andra kunde hantera de stora vetenskapliga frågorna som var aktuella vid den här tiden. Och också så småningom kunde ikläda sig rollen som en frälsare. Det är en väldigt noggrant skriven bok. Den är tjock och du har redogjort för hans först hans uppväxt, vilket jag tyckte var väldigt intressant. Jag fick en helt annat förhållande till hans far Jesper Svedberg, och psalmdiktaren, och för mig en relativt, ja, genom psalmerna känd person, men jag fick en relation till Swedenborg på ett nytt sätt genom Jesper Svedberg. Och sen har du skrivit otroligt ordentligt, precis hur han reste, nästan vad han packade ner i sin kappsäck. Och tvättnotan och hur har du burit dig åt för att få fram allt det här materialet? Får man glutta lite i din verkstad? Ja, alltså när det gäller en person som Swedenborg så har man tidigare sökt honom i abstraktionerna och i teorierna. Man har föredragit att skärskåda teoribyggena i hans tankar. Men inte ställt sig frågan hur dessa teorier har haft möjlighet att växa fram och hur jordmånen ser ut för människans Swedenborg att verka. Jag menar, han kan inte sväva fritt i intet och producera de universellt giltiga tankar som han faktiskt gör. Det finns alltså en hård fast mark som han utgår ifrån med sina idéer. Och den här sinnevärlden som man utgår ifrån, om man underlåter att beskriva den så underlåter man också att förklara tankarnas genes. Du nämnde fadern Jesper Svedberg. Redan genom att beskriva Jesper Svedberg så får vi många frågor besvarade på varför sonen Emanuel blev som han blev. Han övertog ju faktiskt, ärvde många av de egenskaper som Jesper Svedberg tillskrev sig. Det var alltså samma andas barn på något sätt. Fast Swedenborg, Emanuel, levde en generation senare och hade möjlighet att ytterligare utveckla det som fadern var först på plan med, så att säga. Och då blir det, om man kommer från romanskrivandet som jag gör och från diktskrivandet, för att skapa en föreställning hos läsaren om att man befinner sig i ett rum som har ett mycket specifikt utseende. Man ger läsaren alla detaljer, alla enskildheter som rummet består av och är uppbyggt av.
Man försöker hitta också hur klädesplaggen såg ut som Swedenborg gick i och klädde sig i. Vilka grannarna var, hur han reagerade på dessa grannar, varför vissa av dessa grannar plötsligt hamnar i helvetet och andra inte hamnar i helvetet. Överhuvudtaget, man bemänger omgivningen med så mycket fakta så att till slut så löser läsaren själv problemet med varför Swedenborg tänkte och agerade som han gjorde. Till exempel obduktionerna som hölls mycket ingående, de första i dåvarande stadshuset i Stockholm på Södermalm. Swedenborg var ju en, som han själv betraktade, en oerhört intresserad fackman på obduktionsområdet. Det var en vetenskap som var under framväxt vid hans tid. Men han utförde själv aldrig några experiment, utan han utgick ifrån de resultat som andra forskare fick fram genom sina experiment. Nu pågick under en längre tid obduktionen av till exempel en halshuggen kvinna. Där man sålde biljetter i Swedenborgs grannskap, bara 150 meter från hans hem. Dagligen kunde man ge sig dit och bese detta lik som skars upp och alla kroppsdelar som lades fram och allt vad detta kom att betyda. Linné var där och studerade detta ingående. Swedenborg däremot, han stannade hemma och studerade samma sak genom att läsa de tidigaste publikationerna i samma ämne. Alltså han höll sig borta från den verklighet som fanns där i sinnevärlden, köttet och det påtagliga. Och vad är det då i hans natur som gör att han väljer att så att säga möta verkligheten genom att se den i teorins tecken och inte i den sinnliga påtagliga delen av det hela? Mm. Jag tycker boken blir mest spännande just när du svävar ut lite och inte har fokus enbart på Swedenborg utan på tidsandan och det som händer runt omkring. Och också lite grann av hur det ser ut i Stockholm och hur man lever i Stockholm. Mm. Du har skrivit en bok som heter Hornsgatan. Mm. Du lever själv på Söder. Ja. Och jag bor själv i det kvarteret som är Hornsgatan, Rosenlundsgatan, Krukmakargatan. Mm. Och någonstans där, som jag uppfattade, hade han sin gård. Ja. Och hur såg kvarteret ut där jag bodde? Och hur såg det ut där han bodde? Ja, alltså man kommer gående från Slussen, om publiken är något sån här bekant med Södermalm, då passerar man snart Maria Magdalena kyrka som ligger på vänster sida. Den brann för övrigt 1759. Men Swedenborg hade redan då bosatt sig en liten bit ytterligare bortanför det som ännu inte hette Mariatorget och inte ens Adolf Fredriks torg, utan som bara var en stor sandplan där man sålde varor för inkommande bönder och liknande. Man passerade också Kristoffer Polhems hem. Kristoffer Polhem var nära allierad med Swedenborg, men i ett visst skede så bröt de vänskapen och Swedenborg kom aldrig mer att varken samtala eller umgås med Polhem, fast han hade honom som nästintill närmaste granne. Men när man passerat det som idag är Mariatorget, då kom man bland annat till kofferdikaptenen Ahlströms jungfruburar. Det vill säga, det fanns ett helt stenhus där prostitution pågick. Och alltså det här var i Swedenborgs grannhus. Ofta så förekommer dessa prostituerade i hans skildringar av helvetet. Och de får figurera där och ha olika uppdrag, men alltid så är de lierade med de helvetesdömda på något sätt, som ska plågas utav detta begär som har ansatt dem och som de inte kan befria sig från. Där har han alltså hämtat ifrån hemkvarteret, och om vi nu passerar Ahlström så kommer vi till Timmermansgatan. Och då är det ett stort gulmålat plank som omger ett helt kvarter. Timmermansgatan, där är planket tämligen kort, och sen så fortsätter det 60 meter upp på Hornsgatan. Det som idag ligger mitt emot Folkoperan.
Det var ungefär slutet på den här inhägnaden. Och där kom en gata ner som idag inte existerar längre, och det var Skinnarviks gränd. Den utgjorde den västra gränsen till Swedenborgs trädgård. Och runt om så samlades till exempel inom Swedenborg, han hade ett tvåvånings trehus med ett orangeri på övervåningen. Där hade han ju sina kor och sina stallar, och där var det gödselupplag som också förekommer i helvetesbeskrivningarna. Mitt emot hans eget hem på Timmansgatan så fanns ett brännvinsbränneri. Det var också någonting, missbruket av brännvin som han ofta tillskrev de helvetesdömda. Det hade han hämtat till exempel därifrån. Och sen om man veker runt hörnet på Volmarukskullsgatan, då var det en rännil utav träck där man som grannar helt enkelt tömde sina latrintunnor, och de fick ta sig fram i tröga vulster och pressas ända bort mot Fatbursjön, och de stank ohyggligt. Och Fatbursjön var då ännu farbar, den ligger ju numera vid Medborgarplatsen. Och allt det här är alltså precis i Swedenborgs omgivning i det här som man förut beskriver som en lustträdgård. Han själv har ju delat in sin trädgård i paradisiska områden. Den är full av växter och är uppbyggd enligt ett barockschema. Väldigt vackert. Men han ansätts hela tiden av det som finns utanför. Och han använder det här för att beskriva hur livet ser ut om man inte får leva det så paradisiskt som Swedenborg gör inne i. Det där med träcken tycker jag inte låter så där paradisiskt i och för sig, men jag tänker ibland när jag går i mina egna kvarter och hur det såg ut och hur det var, och det var ju nära att alltihopa brann upp. Hur var det med det då? Ja, det är ju en hel del datummissar där, och det här tillhör de anekdoter som har gjort Swedenborg berömd. Innan år 1759, då den stora branden utbröt på Västra Södermalm, som ju la över 400 kåkar och hus, stora palats också, i aska, så var Swedenborgs namn praktiskt taget okänt. Han är alltså född 1688 och nu är vi framme vid 1759. Men då har man i efterhand, bland hans tidiga anhängare i Göteborg, upplevt det som att det skulle gynna hans anhängares sak om Swedenborg fick en visionär kraft att, så att säga, utgå ifrån. Man har gjort gällande att han vid sin ankomst från London, i samma ögonblick som branden utbröt den 19 juli 1759, från Göteborg kunde se hur lågorna slog upp i Näsbultarbacken, som är Brännkyrkabacken, den brantaste backen i Stockholm, hos en fiskhandlare, och sen ödelade hela kvarteret. Men sanningen är den att Swedenborg ankom till Göteborg 2 dagar senare, den 21. Och de kurirryttare som hade givit sig av från Stockholm, de 500 kilometerna på landsväg, stafettryttare, de hade redan hunnit fram till Göteborg, och förmodligen under en middag som Swedenborg närvarade på hos en salgren, så hade man hunnit meddela honom att hans hem inte hade blivit offer för lågorna, utan det hade räddats, vilket var med sanningen överensstämmande. Det var gott det. Nu har vi bara en minut kvar, men jag vill ägna den minuten åt titeln. Den här tunna strängen, Darra heter boken. Mm. Den här tunna strängen mellan ande och materia. Skulle du säga någonting om varför du valde den här titeln, Darra? Alltså, du har 30 sekunder på dig. Uttrycket Darra förekommer ofta om man läser Swedenborg. Enklast och mest som en sammanfattning, det finns en tremulationsteori. Allting i universum är försatt i darrning. Och till exempel en sinnesförnimmelse, att någon passerar genom ett rum med ett särskilt utseende, det är en darrning som passerar genom rummet. Den darrningen förflyttas genom den materiella luften, som i sin tur, utan att örat hör eller att ögat ser, kan fortplantas genom käkbenet eller genom tänderna eller genom kraniebenen och uppstå
som en tanke eller en sinnebild i hjärnan. Allting är försatt i darrning. Det är inte lätt att begripa sig på Swedenborg, men vi har fått en god hjälp i den här tjocka boken. Och det väcker ju nyfikenhet att få veta mera. Tack för att du kom. Tack.